Why me now, why me now, why me now? You got that cheat and I like it now. I guarantee that she like me now. Ain't got no time for no wifey now. Hej och välkomna till en video. Jag gick bara gå igenom YouTube. Klockan är typ 11 nu. Och jag är skittrött, men jag gick in på videons trailer här för jag ville se den. Jag kommer att se en kommentar här av en youtuber som heter Lovis som ligger på 851 subs som säger ta livet. Ja, vad ska man säga om det här? Jag vill bara säga att det här är inte bra av en youtuber som speciellt inte har som ligger på 851. Och jag tycker att ja, det här är inte bra. Så det hade varit bra om ni kunde bara sprida den här videon till han på Insta. För att det är absolut inte bra det här. Och ja, jag skulle bara säga det här. Och att han skriver ta livet. Jag vet inte vad jag ska säga. Men jag gick bara in på Williams kanal här och då säger jag det. Och antagligen han som har lämnat disliken också. Men ja, där var ju jag bara blev lite sur bara för att se någon sån jävla person som har så mycket subs på att gå in och hata sådär på min bror William. Och dessutom skriva sånt där, och det är väldigt omoget. Så ja, det var allt för den här videon. Och sorry för att jag är inaktiv, men men ja, hej då.